Tjena och hjärtligt välkomna så tillbaka då till dagens avsnitt. Ja, ni blir lite confused där va? Ja, det här med ram- och vevlager och grejer. Jag kom på det också. Men det var ju efter att jag hade stängt av kameran naturligtvis. Men jag faller ju ner då naturligtvis. Jag hämtar de originala ramlagrena eller ramlagrena naturligtvis. Ramlageröverfall hämtar jag dem som satt. Och lagren satte jag dit. Hämtade även original, vad heter det? Veven, hela vevaxeln. Hämtade jag den också och så putsade jag av den. Jag har slitit som ett djur här i 2 dagar. Ser ut som kriget, men ni ser, här ligger det lite bös efter den. Så att jag körde med lite stålborste och där är vi med stålborstar och så tvättar jag och här ligger en startmotor som jag försökte få liv i men det sket sig. Det är fodral och så ser man hela här bänken ser ut som ett krig så jag måste städa här nu. Men här står motorn i alla fall. Och det där är den vevaxeln som satt i, den som ligger där. Jag tog ur den, hämtade den som satt, putsade av den, gjorde den jättefin. Satte dit alla nya lager, smörjde med olja, etc. Satt dit en startmotor på nu för jag vill se så att han går runt. Han går så fruktansvärt trögt alltså. Jag fattar inte varför han gör det, men han går fruktansvärt trögt. Nu har inte jag dragit alla vev- och ramlager helt med moment, utan jag har bara dragit åt det och så tänkte jag då så jag får köra den lite. Sen vänder jag, eller ja, jag kan ju vända på nu och köra åt andra hållet också. Det är inte det. Just vilka skitiga naglar jag har. Nej. Men och så får jag kolla och se vad det är som tar emot. För det är någonstans det gör att det går väldigt trögt. Kolvarna går jättebra. Ingen fel på dem alls. De går väldigt fint. De kan liksom lyfta och höja och sänka precis hur jag vill. Nej, så det går knappt att vrida runt motorn. Man får liksom ta... Jag vet inte varför det är så här, men jag har aldrig varit med om att han går så trögt. Fast det är nytt. Så man får liksom ta kofoten här på en av tänderna. Och så får man liksom dra dem framåt så här. Och som sagt, nu är inte ram- och vevlaget dragna till 100 utan kanske till 25 Newton eller något sådär. Men ni ser ju själva, han går ju så fruktansvärt trögt. Och det gillar inte jag. Jag gillar inte att det ska gå trögt. Jag gillar att det ska gå lätt. Så jag får väl forska lite i detta. Jag tänkte jag så liksom kört det några varv. Och så vänt och så plockat bort och så tittat på alla ram- och vevlager. Låter som en bra idé. Men ett jäkla jobb kan jag säga. Det här var nog den jobbigaste motorn tror jag har gjort. Eller nej, jag gjorde faktiskt den värsta motorn. Det var en B16-motor jag gjorde ordning när jag gick i skolan. Den låg ute i en skog och så fick jag den som ett sånt där, vad ska man säga, gymnasiearbete då. Fick den som ett gymnasiearbete och demonterade hela den motorn. Då fick vi ta hjälp av, jag minns det idag faktiskt, att vi tog hjälp av treorna på gymnasiet som fick hjälpa till och hålla emot med motorn medan vi försökte vrida den till att gå runt. Vi hade rörtång, vi hade spett, vi hade allt möjligt verkligen till den motorn. Men jag fick faktiskt liv i den motorn. Det fick jag. Den gick väldigt bra i alla fall sen. Fast den fick ju faktiskt nya kolvar. Den fick nytt alltihop. Och vi skickade iväg till och med blocket på urborrning och så vidare. Men det finns inte här hos mig idag med att borra och sånt där. Så det är som de här är loss liksom. Jag har inte dragit åt någonting. De här har dragit åt lite grann.
Men nu har jag originalerna. Den och den och den och den och den är det som satt i motorn. Och även själva den här då. Vevaxeln. Men lik förbaskat så går den så tryggt så att det knappt går att rubba den. Det går att rubba den på 12 volt. Men jag skulle vilja haft... Jag kan ju göra så här. Men som ni ser så går den väldigt tryggt. Jag tittar om det liksom lyfter i. Men nu är det ju det att... Nu glappar ju de här. Glappar lite grann. Så jag kan ju testa med att dra åt dem lite grann så får vi se. Men... Så här får man göra, du vet. Sen tror ju jag att skulle jag nu få den till att starta så är det ju faktiskt så att han kommer nog smörja in sig rätt så bra ändå. Gör han. Ja, jag höll på här i... Det känns nästan som jag höll på i 3 dygn med den. Ja, jag hoppas att den här hade startat nu idag. Men nej, tydligen inte då. Nu ska vi se. Vart gjorde jag av den förlängaren? Sen håller jag mig faktiskt lite ute, va? För vi har sjukstuga här i vårt hem. Min sambo har på kräksjuka och grejer så då försöker jag bara hålla mig borta. Så det är därför jag känns som att jag har bott här ute mer eller mindre. Men jag testar att dra åt de här lite så får vi se. Jag tror inte att det gör någon skillnad men jag tror inte det har någon sexuell betydelse faktiskt om jag ska vara ärlig. 42 var det, va? Där. Där. Jag tror inte det här gör någon skillnad. Jag tror han kommer gå ännu trögare bara. Och det konstiga är att när jag tittar på lagren, alltså de som har suttit på den andra vevaxeln, på den som ligger på golvet, så har man alltså sett tydligt att ettan just mellan de här två har liksom det slitit på en kant. Och det var då jag tänkte, nej, då hämtar vi originalet istället och sätter i det. Och så gör jag rent den istället. Så att då gjorde jag det. I och för sig så tror jag faktiskt att så fort man bara får lite snurr på motorn och sen bra smörjning så kommer nog det mesta att släppa, tror jag. Men jag vill inte hålla på och greja med att, speciellt inte sen när man har ett topplock och att han ska få kompression också, du vet. Kompressionen gör ju en hel del. Han kommer gå skittrögt bara på grund av kompression också. Nu ska vi se om jag går och roterar han. Nu är han totalt stum här. Nu kan jag inte rubba längre. Nu går det inte. Jag har satt alla numreringar 4, 3, 2, 1 och så de numren ditåt. Lagren är nya. Oljade. Så jag vet inte. Jag vet inte hur jag ska få inte att gå runt. Det är därför jag har satt lite svängel där så jag kan... För jag kan inte ta i på kammen ifall den går sönder då. Som jag kan inte flytta nu ens. Nej. Det går inte. Bara för att jag drog åt de här nu så vill han inte bara. Det är ju tecken på att det nyper. Jag vet inte vad jag ska göra. För nu hade jag dem i lösa och så körde jag på 12 volt här och då gick han runt. Men han gick ju trögt. Men ja, jag får väl plocka isär alla lager igen. Plocka den veven en gång till. Smörjat en gång till. Putsa lite extra. Jag får gå tillbaka till ruta 1. 5:e gången tror jag. Ja, så är det. Alltid lika roligt. Man behöver inte springa bort till hyllan och hämta verktyg i alla fall.
Och man kan ju lugnt säga att den här motorn har varit bortglömd. Oj, hoppade en mutter ner. Den fångar vi sen. Vi vet att vi saknar en, som tur är. Nej, det är något som är galet här. För nu har han ju faktiskt fått gått runt lite, så nu kan jag se tydligt också på ram- och vevlager vad det är som händer och sker. Men ja. Och det saknas en mutter. Jag vet. Så tar vi Dorne. Jag hade en liten hammare. Jag kan knacka till på de topparna där lite försiktigt bara. Så, du ser själva, han hoppar ju den. Han går jättelätt på själva kolvarna. Så. Lagerbana 1, 4. Trean. Ja, jag får plocka den igen och så får jag smörja upp det en gång till, helt enkelt. Den ser helt orörd ut. Ja, nej, jag får väl fortsätta. Det är ett evigt slit det här med den här motorn, känner jag. Jag tar upp dem här och lägger undan dem igen. Så. Jag lägger dem i min låda här. Och så får vi tvätta av det. Jag ska lägga det i ett bad och så tvätta allting och så får vi se om det hjälper. Motorknackeri. Men nu är det så att han har ett svänghjul i vägen också, så han kommer väga dubbelt så mycket när jag lyfter ur den här. Lite gött med lite sån här B20 motor. Ja, men jag tycker det är kul sen när han väl startar sen. Det hade varit väldigt spännande. Alltså det är det vi är ute efter allihop. Jag ville bara att han ska starta. Sen om man går som en patta skit, det vet inte jag, men det hade varit lite mysigt att se faktiskt om man hade gjort det. Men jag får väl putsa av den lite till kanske. Jag får väl skava av och så göra rent ett lite till. Jag får köra med mer scratch sprite kanske. Jag vet inte. Så. Här har vi en lagerbana som ligger kvar där. Så. Lyfter jag bort den lite försiktigt där så blir den bra där så. Så gör det så det blir bra där. Vet du. Och så dit med där också. Så. Lägger vi den där också. Så. Nu är det ju så att kan jag lossa. Jag får nog lossa startmotorn igen. Jag får nog ta bort den för jag måste dra dit en bult där. För att hänga dit motorn på plats, för han hänger faktiskt bara i 3 just nu och det vill jag inte. Jag vill att han ska hänga i alla fall i alla 4 när man
Och startmotorn hade jag bara en skruv. Så att... Ja, det är lite projekt det här. Det kan man ju lugnt påstå. Varför ska jag ge mig på rätta för? Jag har inget att göra eller? Det känns lite så. Ja. Så drar vi åt den. Så, nu så. Så släpper jag på den. Den måste jag ha bort nämligen för att jag ska kunna ta den svänghjulet sen när jag lyfter hela vevaxeln. Kör vi då pojkar. Ta med alltihop. Så. Lägger vi den där. Ja, det får bli lite pyssel. Det får bli lite pyssel. Som sagt. Det är lite break när jag tvättar rent här. Sådär. Ja, nu ska man ju se lite klart och tydligt i alla fall att det var ifrån den förra vevaxeln. Jag säger det bara nu, det var från den förra vevaxeln. Om ni tittar där. Så ser där. Och så har vi fått en där. Och så där. Har det slitit lite där. Men det här var från förra vevaxeln som sagt. Och den också. Men de andra ser ju rätt så skapliga ut. Men jag plockar isär det igen. Jag plockar isär allting igen. Och så gör vi rent den en gång till. Då tvättar vi, plockar av alla lagerbanor. Städar ur, torkar en gång till. Kanske putsar lite. Lägger tillbaka allting igen. Så får vi se. Kammen den går ju som sagt väldigt lätt. Den är inga bekymmer med alls. Nu är det bara för att den här vevstaken ligger då. Den här går väldigt lätt. Ja, det är bara att fortsätta. Med ett slit. Sen håller jag på att ladda lite batterier också som vanligt. Ja. Tack för att ni varnar mig. Men jag kom på det sen så det är lugnt. Men jag får väl fortsätta. Jag har de här lageröverfallen står här nu. Så jag ska plocka isär det igen, tvätta. Lägga ett litet bad kanske eller någonting. Och så tvättar vi av det en gång till. Och så jag ger på den där lite till med Scratch Brite. Och se, för det är den som satt i motorn. Det är den. Den är en annan motor. Det ligger ett ventillyftare också. Packning. Ska vi bara limma allting. Kanske tar lite längre tid än vad jag trodde det här. Men ja, så är det ibland. Man får... Det är bara liksom... Göra det ordentligt nu när man liksom har köpt nya lager och det. Det är ju det. Jag vill inte bara trycka ihop det och pressa dit grejerna. Men det kommer inte att funka i alla fall när jag sen sätter på 12 volts när jag ska starta. Då kommer den gå görtungt. Men jag har gjort i ordning också den kåpan med ny filtring. Det sitter ny filtring i den också. Det blir filtring för jag hade ingen sån gavel med packbox. Och där ligger vattenpump och så vidare. Oljefilter och en gammal kurv. Jag måste städa här. Jag måste göra rent så jag kan börja om från scratch. Så jag kan lägga upp vevaxeln, alla ram och vevlager och tvätta allting så det är med chip shape. Ja, det får bli lite fredagsmys. Men ja... rätt kul faktiskt. Jag såg att det stiger ju en hel del på kanalen. Och jag är ju evigt tacksam för detta naturligtvis. Jag trodde ju inte det här som sagt för 3 år sedan eller 2. Men det var ju att jag startade ju faktiskt kanalen av en anledning. Och det var ju för... anledningen var väl att jag skulle börja skruva lite och ha lite sköj så va. Men sen blev det lite mer sentimentalt. Det här med tösa och det då.
som skedde våran familj då. Så att ja, nej men det är kul. Sen tycker jag faktiskt om detta. Jag njuter av att skruva, men inte så här himla mycket som jag gjort på senaste tid. Börjar känna mig gammal, känner jag. Börjar ha ont i kroppen och får ont lite varstans. Som man inte är van vid. Ja, sen hällt i glykol i kombin också. Så bara starta, fyllde upp här. På tal om annat alltså. Ja, ni får en jättetrevlig helg, så hörs och syns vi. Och tack för att ni tittar naturligtvis. Jag är jättetacksam. Och ni som skriver och så fina ord och ni bryr er om mitt projekt. Det tycker jag är helt otroligt. Jag tycker det är jätteroligt också. Jag sitter och skrattar åt det. Jag tycker det är häftigt och jag tycker det är roligt att ni liksom lägger till och sådär. Att ni hittar det här att, ja, detaljer liksom. Jag tycker det är skoj. Sen får vi se när brorsan kommer med sin bil. Men typ på en 8-9 november så åker kombin iväg. Hoppas i alla fall. Eller ja, den ska iväg. Sen kommer ju den komma tillbaka naturligtvis. Och då måste jag städa här inne som en idiot i mitt garage. Så att det är rent och snyggt överallt. Och så får jag lägga filt över den sen. Så får jag ha en filt på den hela tiden medan jag grejer med den. Hade varit sen till sommaren så hade jag önskat att jag bara kunde sitta i kombin och bara åka runt. Det hade varit görskoj. Åka runt och besöka många följare och åka och besöka träffar och såna här saker. Det hade varit jättekul. Åka runt och träffa er helt enkelt. Det hade varit skoj. Ja, tack för att ni tittade på dagens avsnitt. Så hörs och syns vi. Så jag fortsätta. Jag får plocka isär och tvätta. Det är inte så roligt att se. Så det skiter jag i att filma ens. Jag kommer filma sen när han kanske går lite lättare när han går runt i alla fall. Då kanske jag börjar filma. Men det kommer ta en stund. Jag får sätta drängen i lite jobb imorgon, tänkte jag. Han får köra på lite. Nu ska jag städa av på min bänk. Så att det är rent och snyggt imorgon. Så jag kan börja plocka ur allting igen. Tack för att ni tittade. Adjö mina vänner.